Ja, det är vi som är Pilglas, ja. Och vi kallar vårt projekt för spontan design. Vi har egentligen väldigt svårt att förklara vad spontan design är. Det är bara någonting som vi har kommit på när vi håller på att jobba. Så det här är typiskt spontan design. För att vi, det händer saker hela tiden och så liksom bara hoppar vi på det. Och så det känns spontant hela processen. Och för att liksom fortsätta i den driven så har vi ju förberett så lite som möjligt. Vi har plockat upp massa bilder, men vi kör det väldigt spontant hela vägen, så att säga. Men det här är liksom ett projekt som vi startade faktiskt för 5 år sedan. Och det var egentligen helt slump att vi blev ihopkopplade tack vare Jenny Norbergs projekt Den nya kartan. Och då var ju tanken att man skulle ha en designer och en hantverkare, och så skulle det handla om lokal produktion. Nu blev det här lite fusk, för att jag är både designer och hantverkare. Eller jag har haft en glashytta förut, så jag har blåst glas i en egen hytta i 10 år. Och Jokikio är ren designer på något sätt. Så att jag vet inte om du... Vi har ändå försökt organisera det här så att vi har ett visst antal bilder. Så att nu... Det kändes tryggt innan att det var en mic. Jag tänkte att det blev som piff och puff på julafton, men nu har vi ändå 2 mikrofoner. Så att säga. Ja. Men vi har fått en lista av Maria, vad vi ska liksom fokusera på. Det är våra liksom, hur vi blir ihopkopplade, våra olikheter. 4-årsprojekt. Ja. Eller 5 år nästan. 5-årsprojekt, ja. Och då var det ju liksom egentligen att vi startade då, och vi skulle komma på något skånskt glas. Så tänkte vi, hur gör vi detta då? Vi hade en snabb liksom möte vid skateboardparken i Malmö, och sen skildes vi åt. Jag åkte på någon sorts semestertour, roadtour, och besökte hembygdsmuseum liksom uppe i norra Sverige. Jokiki gjorde digitala besök. Jag var i Malmö, och jag tittade på bambuflätning. Ja. Allt möjligt i hela världen. SMS-ade varandra. Jag kollade på näverflätning i norra Sverige. Sen möttes vi här igen och kom på, jag menar, man kan ju väva någonting med pil. Jag visste ju då att man blåser ju glas i formar gjorda i trä eller metall. Och så tänkte vi, ja, men vi testar med en pilglasform. Så vi satte igång och plockade pilglas här, eller pilkvistar. Vänta, jag fick inte, vi skulle stå här vid mattan, liksom, tack vare kameran här, vi skulle hålla oss på mattan. Och vi började väva direkt, vi har ingen som helst erfarenhet av vävning då, och det såg vi ändå som en sorts styrka då, så att då blev det mer spontant. Och nu finns det ju en fara, för vi blir ju duktigare hela tiden, och vi har försökt hålla oss ifrån olika form av kurser för att liksom bli duktiga på vävning, men vi blir bättre och bättre, så att det är någon fruktan vi lever med. Men vi provade det här på en glashytta som vi hittade i Danmark. Jag hade en kompis som jobbade där, vi stack dit och testade, och vi blev spontant överlyckliga, precis som det var på första bilden liksom. Vi blev som små barn då. Och då blir det liksom, väldigt spontant. Vi har ändå en kraftig tanke, tack vare att vi inte riktigt har kontroll på hantverket flätning, pilflätning. Så blir det ju en sorts kamp mellan våra liksom kontrollerade tankar. Och vi kan ju också då gå tillbaks till hur vi träffar. Vi undervisar ju bägge två i design och försöker liksom verkligen förklara hur det ska gå till by the book, så att säga. Så det här blev också vår ventil, att vi kom precis på det här bakom backstage, så att det här är på något sätt vårt individuella forskningsprojekt, att liksom vi provar en helt ny linje, så att säga. Men då kom vi med på den nya kartan här. Det var de här väldigt första spontan pilglasen här. Och vänta, ja, tjo, den bara, eller du skjuter där. Ja, bra. Men det var också ett projekt som bara levde vidare, och sen så fick vi vara med på London Design Biennale, var vi med här.
Och vi ser att de blir mycket mer kontrollerade i sina former här. Och vi åkte också med på Tokyo Design Week, och detta var 2016 då. Här har vi med ett verk som varit ute och rest, och vi kan också visa hur en sån här form ser ut då. Vi är ju ändå mycket att vi vill liksom göra på någonting som går att serieproducera. Men hela tiden så är det ju, vi blåser en grej, vi kan blåsa rätt många i en sån där. Är det färskt trä så håller det, sen doppar vi den i vatten. Den här är ju knastår nu. Den här användes första gången 2016, och vi använde den senast igår faktiskt också. Knastår, nämn den i en hink vatten och så funkar den då så att säga. Så pilar har ju faktiskt fantastiska egenskaper. Och det är också det att vi väver ihop två stycken gamla hantverk då. Det är pilglas och det är, eller inte pilglas, utan pilvävning och glas, som det är ju pilglas då såklart. Och nu så jobbar vi, så hyr vi in oss i Åhus glashytta, eller glasstudio eller vad det heter. Och det är Lennart Nismark som hjälper oss att blåsa där då. Och ja, vi skjuter på. Och det här är bara lite bilder om, det här är från London och det här är från Tokyo. Och då kommer vi liksom in i ett helt annat sammanhang med de här grejerna. Har vi gått igenom alla frågor här, vad var likheter och olikheter? Ja. Nu ska jag kicka ta över de andra bilderna. Och ska hålla det på mattan. Ja, och efter välkomst, det utställningen i London, det hette Welcome to Sweden. Och efter vi åkte till Tokyo och ställde ut i lite fin galleri i Tokyo också. Och efter Welcome to Sweden i London och Tokyo fick vi inbjudan om att ställa ut på Form Design Center av Maria där nere. Och denna gången vi ville gärna fokusera på att visa vår arbetsprocess. Första gången från pilplockning till blåsning, och vi skapade en kort film. Det här, vi brukar plocka pil hos Lands bruksmuseum i Hammenhög, Jonasborg i Hammenhög, och vi brukar skissa och jobba i Jonas trädgård, och där flätar vi. Vi skapade en gång 4 platta ytor med de ytorna kunde vi bygga flera form, en kvadratisk form och flera fyrkantiga former. Och det här är Lennart i Åhus, glashyttan, studioglashyttan i Åhus. Det här är fyrkantiga version av pilglas. Och det här är resultatet som vi visade på den här nere i Form Design Center 2017. Färska pil är bra för att arbeta med, för att det är mjuka och fuktiga. Vi gjorde också en syrindan form som blev en början av Spoke-projektet som vi ska visa efter det här. Och ibland vi måste laga formen mellan blåsningarna för att vissa kvistar bara gått bort. Det här är syrindan formen. Alltså man kan väl säga det som vi tycker är liksom roligt med det här, det är också att vi kan ju sitta och rita och liksom göra jättesnygga ritningar på millimetern, och sen så ska vi då göra formen, och sen så blir det aldrig riktigt exakt som vi tänkte, och det är väl det som är det
spontan roliga, spännande här. Plötsligt, och så brinner någon gren upp och någon gren torkar. Och, så även om vi gör 10 stycken i samma form så blir alla olika också på något sätt. Så det är det konceptet som vi är igång på. Precis. Inför utställningen kom Ingrid Sommer som är designskribent till Glashyttan i Åhus och hon kollade hur vi arbetade och hon skrev så här: i Glashyttan betyder timing allt, en het och stark miljö där arbetet måste ske med högsta tänkbara precision. I exakt rätt ögonblick ska den bearbetade smälten placeras i formen. Här pilkorgarna pressas mot dess väggar för att sen snabbt lyftas ut. Ett dramatiskt skede. Det händer att en korg går sönder. Designerna tvingas att då snabbt laga den. Resultatet, formarna förändras. Varje projekt i pilglas är därför på samma gång mångfaldigat och unikt. Vi experimenterade med ljuseffekt på utställningen och vi visade också vår skissprocess och form. Nästan samtidigt deltog vi en tävling som Spoke organiserade. Spoke som grundades av Jenny Neuberg är en plattform för produktion som syftar till att samla och sprida kunskap om lokala tillverkningsmöjligheter. Spoke då ville objekt som skulle kunna passa i en samtida skånska souvenirkollektion. För att kunna hålla oss inom prisramarna. De sa 100 kronor plus moms. Utpris. Med munblåst glas. Det var utmaning. Och då körde vi samma storlek och form. Vi använde tekniker, slipade toppar och pulverfejer. Vilket tar kortare tid än driven kant och underfång. Vill du säga någonting om tekniken? Ja, nej. Det är bra. Det här är så mjuk kant, men vi sågade och slipade istället för att det tar kortare tid. Vi också gjorde en förpackning för smidig transport. Och vi gjorde en liten broschyr för att visa vår tanke och arbetsprocessen. Och den här versionen för att det är rimligt pris säljas på Formdesign Center och Vanos konst som konstsouvenirkollektion. Spoke i februari i år hade Spoke monter på möbelmässa i Stockholm och representerade skånsk tillverkning och design. Och utställningen har nu kommit hit på Form Design Center. Det var nästan då var vi med utvald 2018. Fick vi med dig också? Jag bara kommer att tänka på en annan sak nu. Jukiko använder så här fackuttryck som olika underfång och annat in emellanåt, men just det där med vår olikhet och med att idén egentligen, grundidén med att man skulle ha en design och en hantverkare, det är ju att man ska liksom utmana varandra också där. Så att, alltså det är ju, alltså jag har ju hållit på med det hantverket länge och då kan man också bli ibland lite låst i sitt tankesätt också, så det är ju bra någon som Jukiko kommer och säger, men kan man göra så och så och så. Alltså jag kan ju tänka, ah men herregud, fattar du väl att det är helt... Det har jag aldrig sagt rakt ut. Men jag kanske ändå... Och så tänker man sig, nej men ja, vi kan väl testa.
Och ibland har det inte gått alls, och ibland brinner det upp, och ibland blir det hur bra som helst. Och så tar vi liksom någon ny väg. Sådär. Så det är bra att man är liksom helt olika. Man kommer att liksom bryta någon mönster och förhoppningsvis säger jag någonting helt crazy också. Så att det är liksom bra att ha det, de utmanande tankarna. Och sen så gled det här projektet in i en helt annan riktning också, där vi var ju med här, vi var backa helt till 2015. Vi var med i Nya kartan. Den var på Nationalmuseet i Stockholm, och där fick någon som jobbar på Tiger of Sweden se våra grejer, och som senare ett par år senare när man skulle liksom branda om lite av Tiger of Swedens butik och annat, så kontaktade de oss och ville att vi skulle göra liksom stora vaser. Ja, det kom, eller? Är du shooter? Så då fick vi helt plötsligt jobba med ett varumärke som kanske är helt i sin modeprofil, är lite mer strikt och har ett helt annat formspråk, men ville ha in det mjuka, spontana som vi står för då. Och man ville ha liksom såna här stora vaser då, eller vi till slut kom fram till. De ska ju vara, de är lite mer än en halv meter höga då ungefär. Så de vill ha till en, två sådana i alla sina butiker i Europa, blev det till slut. Så vi gjorde väl 30 någonting sådana där. Och då fick vi ändå på något sätt förhålla oss till en... Innan gjorde vi ju liksom precis som vi ville. Men nu fick vi ändå, okej, det gäller att diskutera färger och annat och... Och vi tyckte det var jätteroligt att jobba också med dem. Och man kan ju säga att vi låg på rätt hårt innan liksom vi kom överens och kom fram till. Men det är ju också en väldigt lång skissprocess. Prova massa olika färgbeslut fram och tillbaks. Men till slut så kom vi ju dit ju. Och det här blev ju också en... Även om vi är väldigt spontana i vårt arbete, så var vi inemellan verkligen backa och... liksom organisera oss här. Nu har vi lovat att vi ska leverera det. Då kan vi liksom inte leverera 20 gula om vi har bestämt oss för svarta och säga att det var ett spontant beslut. Liksom. Så ibland fick vi liksom ändå knyta till lite så att säga. Så vi bara visar våra seriösa anteckningar här verkligen. Hur många gånger han ska rulla i färgen och hur många anfång. Det måste bli ordning och reda. Och här är till och med när vi skulle packa allt det här liksom, det hade vi ju nästan, det var ju nästan det jobbigaste av alltihopa liksom. Det var ju liksom stora pallar, det tog ju hur lång tid som helst liksom. Men här kan man liksom ändå se, det här är liksom Tiger of Sweden vasen liksom. Det, wow, vilka effekter du. Så, och sen står de så här snyggt där inne i lagret. Sen sågas de till. Och då är vi väldigt nördiga liksom, vinkeln hur den ska sågas. Och då faller vi tillbaks liksom. Då släpper vi det spontana. Så att säga. Men vi kan vara väldigt spontana med tuschpennan när vi ska göra strecket. Men vi är väldigt nördiga där också. Sen så kan man ju också säga att... Att det är liksom intressant hur liksom ett projekt liksom driver med, och att någonting som vi som är också, när man har ett stort starkt varumärke i ryggen som Tiger of Sweden, så har de ju en hel avdelning som arbetar med marknadsföring och så, alltså saker som vi inte alls hade tid med, utan helt plötsligt så kom det ju i, vad heter det, Residence, Cell Decoration, och det här är de engelska utgåvorna, så att helt plötsligt så händer det ju någonting i en värld som vi inte har kontroll över. Det är lite spännande också. Vi kan säga att det var ganska tur för oss att Kristoffer, som är artdirektör för Tiger of Sweden, han tittade på den här utställningen i Stockholm, och då han har nästan samma filosofi som vi har. Han gillar verkligen konceptarbetet,
Och han jobbade innan Barbaris i London många, många år. Och han flyttade till Stockholm och han ville gärna Tiger of Sweden. Det är faktiskt 150 år gammal. Men han ville gärna knacka på och göra någonting nytt. Och han ville gärna ta in svensk tradition som är jättefin. Till exempel båt... idbehandling han ville använda för inledningen och han hade väldigt liknande tanke som vi har så mötet med honom var väldigt, väldigt spännande. Ja. Och nu fick han ju två hantverk till priset av ett så att säga. Det var ju också en win-win på något sätt där liksom. Har du den där mickan eller i pilen här? Under processen då har vi insett att den här flätade formen är så arkitektonisk och vacker. Så vi skulle vilja undersöka möjligheterna att producera en unik form som kan användas som till exempel emballage för glasvasen efter blåsningen och sedan kan även formen användas som möbler eller någonting annat. Och, ja, det var ett väldigt också sånt spontan beslut kan man väl säga. Eller vi hade ju den här är ju lite mer än en halv meter hög så att vi var lite trötta och sa om den här kan man ju sitta på liksom. Ja, och så bara spann vi vidare där ju liksom. Ja, precis. Vas, förpackning, möbel, det blev som ett kinderägg på något sätt liksom. Och med den idén då sökte vi efter Region Skånes designstipendium för vår vidare utveckling, produktionsprocess och eventuella utställningar. Och vilken tur fick vi stipendium i oktober förra året. Och nu då testar vi nya former. Som till exempel formen kan användas som ett emballage för glasvasen. Lennart i Åhus skojar sig att formen ser ut som en papperskloé. Eller en form kan användas som en pall. Och det är film igen. Det är roligt. Det är advanced. Ja, så här har vi gjort liksom en form. Alltså det blir väldigt unikt också. Liksom. Man får en form, ett objekt, ett emballage. Så att säga. Men så är det ju formen här. Sen svänger man den så blir det en pall. Så. Men det är en del av vårt skissprojekt här. Så det vi visar här, det stannar här. Det får ingen... Ja, precis. Även vi arbetar med andra material än pil för att blåsa glas i. Och vi testade med näve och det här är helt brunnit inom 10 sekunder. Och det blev 100% one-off. Och men det blev ju väldigt intressant yta på det, ja, men det är en one-off. Ja. Så. Och så, som Jonas sa, ibland går det bra, men ibland går det åt skogen. Och vi experimenterar och undersöker möjligheterna spontant. Och varje gång vi besöker glashytan och hus och visar nya formerna till Lennart. Och han bara skakar han huvudet och det går inte att skratta. Men han är så snäll och han testar med oss ändå. Och det gillar vi mest. Och vi vill gärna fortsätta arbeta mellan tradition och förnyelse som utvalt tema i år. Och då, vi planerar en utställning under Southern Sweden Design Days på Butik Fina på Helmfällsgatan nära Malmö Opera i maj. Vi blåste några testpieces igår. Vi tänker spontant och att bygga belysningsserie med samma koncept. Och vi hoppas att ni kan komma förbi och kolla utställningen. Tack så jättemycket! Ja, tack, tack!
Tack snälla ni. Vad roligt att höra. Det är ju ett fascinerande projekt. Det liksom bara växer och växer och växer. Och jag har ju träffat er i många sammanhang, i olika roller. Och det här är första gången, trots att jag har varit med och byggt utställningar både här och i London, och jag har liksom följt med Pilglas på olika sätt, så är det här första gången jag träffar er tillsammans, samtidigt. Vilket var jätteroligt, för att den kemin som ni har är ju oerhört spännande, väldigt, man blir glad så, av att höra på er. Och då tänkte jag bara så där, när ni träffades, ni blev verkligen ihoptussade inför det nya kartanprojektet. Och ni kände inte varandra innan direkt, eller? Alltså då jobbar vi bägge två på Malmö universitet på produktdesign. Ja, okej. Okay. Ja. Du jobbade där också. Ja. Mm. Ja. Så då kom Yukiko och frågade mig vid kaffebordet. Ska vi försöka samarbeta på något sätt? Okej, okay, så ni hade ändå lite kopplingar. För jag tänkte annars så här, wow, hur kan det klicka så? Fantastiskt på en gång. Men då förstår jag. Ja. Då hade ni lite liksom för... Ja, precis. Och då frågade jag Jonas många, många konstiga saker. Så, men, ja. Vad? Frågade han? Jag blir nyfiken. Ja, men det är väl det som är det roliga i det också. Och, så, och sen så är det... Jag får säga att vi säger konstiga saker bägge två hela tiden nu ju, på något sätt. Ja. Jag börjar tycka att konstiga saker, det ägnar jag mig också. Att det är fullständigt normalt, det är så det ska vara. Jag vill höra om det är någon i publiken som vill ställa frågor eller undra någonting eller säga något. Där har vi en. Hur ser ni på det här att andra kommer efter er och gör ungefär samma sak eller liknande grejer? Vi hade en fråga om det tidigare, så jag tänkte hur ni ser på det. Ja, då gör vi bara någonting som är bättre. Eller? Ja. Jag tänkte som inspiration, kanske. Ja. Eller jag vet inte, kan vi säga något smartare där? Nej. Det var bara en spontan reaktion. Så att säga. Jag tycker det låter bra. Alltså diskuterat så djupgående. Så att säga. Någon annan? Ja, nu blev det många händer här. Nu börjar vi här. Jag är lite nyfiken på det här Tiger-projektet och hur det är. De tog initiativet och du sa att det var en lång förhandling. Har det blivit en bra affär för er? Ja då, ja. Det har det blivit. Ja. Köpte de in alla de här... Ja, de köpte in liksom alla. Och de äger alla dem nu? De äger dem. Och kan sälja dem vidare? De är numrerade och signerade och en alla butik, eller jag tror det var 30 kom i butikerna. Några stora sålde dem på sin webbplats. Och så testar vi med ett gäng mindre också. Som kanske bara var lite större än den då. Så de är till salu i butikerna också? Ja, eller de ville liksom bara prova nu i deras webbutik då, som en test då. Mm. Så att, men de har vi liksom sålt slut. Men sen så nu ska vi liksom, nästa steg är liksom the second edition då. Så då var det tanken att vi skulle köra det nu, men nu skjuter vi fram det till hösten bland nästa projekt då. Eller att då ska det i så fall, som det så fint heter, lanseras då, men vi kanske börjar med det i april då, på något sätt. Men de har haft respekt för hantverket och så. Ja, era, jag menar, han kom från Burberry. Ja. Och, Nej, det är bra. Det är ett fantastiskt samarbete. Nej, alltså just det att vi har fått betalt och det har liksom aldrig varit något tjafsande om det, och att det har varit väldigt skönt faktiskt. Ja. Vi en till fråga här. På samma tema. Kör ni en egen produktion av det här och säljer det i större upplagor under ert namn, eller är det via Tiger som ni säljer mest? Den serien som vi gjorde för Tiger, det är liksom deras då. Mm. Då har ni produktion på det här också? Nej, då har de köpte dem av oss liksom, bara så. Och så har de betalt oss och sen säljer de det vidare. Och sen det andra glasen som vi har
alltså vi säljer några här i butiken. Det är liksom det är vårat då. Men formen som vi använder till taiga, såklart vi kan inte använda. Nej. Att göra samma och sälja. Men hur stor har er produktion av det ni säljer då? Hur stor ligger den? Det är fortfarande den här mannen som producerar dem i Åhus, eller? Ja, alltså vi kan ju säga att vi är ju liksom ingen jätteproducent eller sådär liksom, utan jag menar vi att dra ihop de här liksom, de där stora 35, det var ju liksom ett rätt stort projekt för oss, och sen göra liksom ett gäng av de mindre också ju. För att vi har ju liksom andra, vi undervisar ju rätt mycket sidan om också så att säga. Men vi, det är ju också någonting som vi hade ju nästan ett vad det, som vi kallar för styrelsemöte för någon vecka sedan. Så nu måste vi styra upp det här och liksom alltså mer driva det så att vi försäljningskanaler och allt sånt där liksom. Så nu är det slut på det här spontana. Det kan vi ha när vi håller på med det. Sen när liksom vi ska göra business får vi vara ospontana. Vi kan vara spontana med vad vi vill ha det, men vi får ändå vara lite mer organiserade på något sätt. Ja, för det känns ju väldigt kul om just glas som känns som någonting som försvann ganska hastigt. Att det skulle kunna komma tillbaka som en av de större produkterna, konstglas igen. Ja, och sen alltså vi tycker, eller det som vi säger, att det finns en möjlighet att göra en produktion, att vi har en form. Vissa saker det kan gå relativt fort att göra, om vi kan hålla ett acceptabelt pris. Men varje form är ändå unik, för att det är alltid någon gren som brinner bort eller ena riktning, eller formen har ju även den ett spontant liv så att säga. Tack så mycket. Någon annan fråga? Ja, går vi lite längre ner? Alltså, jag blev inspirerad av det ni sa om att man kunde vara för duktig på ett hantverk. För om man skulle jämföra med Picasso till exempel, så sa Picasso ju att alla barn är födda konstnärer. Men det som gäller att man tappar bort sin konstnärlighet eller kreativitet. Så att jag tänkte att det var väldigt inspirerande det med att, men tycker ni att om man är för duktig på ett hantverk så är man inte fri i tanken alls? Och är det några andra hantverk som ni tänker experimentera med? Origami eller yllebroderi och glas eller något sånt annat, en ja, annan funktion? Ja, men vi kan väl, nu är jag spontan här liksom. nej men alltså jag tror ändå att det är, jag tror ändå det är en fara i många hantverk, alltså att man, det finns en fara att du blir för nördig på något sätt. Och du tittar bara på de små detaljerna och så fastnar du där på något sätt. Och det kan jag tror nog de flesta människor kan känna igen sig i det, att man ibland upplever att någon kommer och frågar, men när skulle du kunna prova något sånt? Och sen så ja, jag i och för sig, nu har jag liksom bara låst in mig här och liksom bara ser, jag vill bara få upp den här fantastiska lystern i det här materialet, men att tänja på gränserna liksom, det där klassiska, du ska gå utanför boxen på något sätt ju. Men det är lätt att du skapar det fängelset själv också på något sätt ju. Vi har byggt upp kanske en bra plattform med den här glasfiten i Åhus, där vi kan boka tid typ 2-3 timmar då och då. Och vi besöker dit och vi kan testa olika saker. Och sen så vi lär oss jättemycket där. Med nya saker. Han tipsar mycket också. Så det är alltid lärande process. Ja, alltså vi lär oss hela tiden också. På något sätt. Alltså vi lär oss ju främst, vi ser liksom hur våra former fungerar. Hur tunt kan vi fläta det utan att det brinner upp, och hur liksom kan vi kontrollera formen så att det fortfarande är det där som vi gillar, lite spontana. Det ska ju inte bli en, det får inte bli en rent industriell form där alla blir exakt likadana också. Ytterligare frågor? Inga händer nu? Jo, en till. Kommer.
Nej, men det var väl lite kopplingen till tidigare fråga, det här med produktion och beställningar från andra. Har ni själva satt någon gräns för, nej, vi ska inte göra detta till någon för stor produktion, för då tappar vi den här spontana kreativiteten. Har ni diskuterat det, alltså, om detta skulle helt plötsligt genom tidningar och marknadsföring utanför er kontroll då bli en stor efterfrågan, och hur ni förhåller er till? Ta upp det på nästa styrelsemöte. Men samtidigt, risken ju, finns ju alltid. Ja, visst, det är ju för sig, men det är ju ändå att vi har ju formen, vi äger formen. Men tanken med ju den här spokvasen som vi kallar, som vi har en snygg kartong till, och att den skulle vi kunna göra så många som möjligt som det går, men resten, alltså att den är den mest industriella, fast den blir ändå, alla de blir ändå unika på något sätt, men sen så vill vi ju ändå, ja, det blir ju ändå, vi åker till en glashytta, det blir ju ändå en liten produktion. Alltså, skulle det bli någonting sånt där att vi plötsligt så ställs vi inför där vi måste anställa folk, professionella vävare och glas, då är vi någon helt annanstans som vi får prata om. Men samtidigt vi, alltså, som till exempel den spåksouvenirkollektion, det finns möjligheter att vi kontrollerar allt just nu. Vi åker dit och vi kollar hur man blåser. Men den formen med souvenirkollektion, det finns möjligheter att någon som blåser där utan vi är det. Så det är väldigt beror på hur vi utformar formen, hur vi gör tillverkningsprocessen. Ja, alltså vi tycker också det är väldigt skönt. Alltså jag tycker personligen det är skönt att jag kan blåsa glas, men att vi bara åker dit, han Lennart blåser, vi har koll på formen och det är inte liksom så där att vi känner inte att vi måste hålla i formen, utan det vi tycker är roligt är liksom utveckla det hela och vara med på den biten, så att säga. Ja, nu ska vi se, klockan går snabbt här, så nu får vi nog säga tack till Jocke och Jonas.